Det är måndag den 15 september, centralbanksvecka med räntebesked från USA med flera, även några kapitalmarknadsdagar och konjunktursignaler står på agendan. Varmt välkomna till Börsfrukost. Jag heter Anna Stjernqvist, bredvid mig har jag Peter Hedlund idag. God morgon Peter. God morgon Anna. En ganska så lugn start på veckan får man väl säga, men intensiv centralbanksvecka. Ska man säga att det är lite avvaktande inför Feds räntebesked? Ja men precis, det här är malts fram och tillbaka. Det är klart att nu har börsen prisat in en sänkning, Trump vill ha en sänkning. Det är många turer runt centralbankens direktion också, så att, ja, vi får se vad som händer. Det får vi och vi återkommer till det. Vill bara nämna att det är lite försiktiga rörelser i Asien som sagt. Tokyobörsen håller stängt, svagt neråt i Hongkong efter svagare konjunkturdata från Kina under natten. Industriproduktion och Detaljhandel minskade 3,4% mot väntade 3,9% och industriproduktionen den ökade men lägre än väntat 5,2% och det var lägsta nivån sedan augusti förra året. Vad säger du Peter, hur oroväckande är de här signalerna? Nej men alltså inte kanske så oroväckande tycker jag väl. Det är klart svagare statistik än väntat är aldrig bra, men å andra sidan kan det leda till stimulanser från kinesiska staten och frågan om det är tullar som spelar in eller om det är någonting annat. Det vore kul att veta lite mer i detalj vad som ligger bakom siffrorna. Någonting att följa upp under dagen. Kinesiska batterijätten CATL går starkt, däremot 9% efter en köpstämpel från JP Morgan som spår ökad efterfrågan på energilagringssystem. Men centralbanksvecka alltså, många tunga räntebesked. Det viktigaste får man väl säga kommer från USA. Peter, vad står på spel i detta? Nej men det är det att marknaden har ju prisat in en sänkning här, så att skulle det inte bli en sänkning, det är klart att det kommer att bli lite surt och sen får vi se ytterligare press från Trump kanske. Det har ju varit många turer som sagt med den här direktionen och Lisa Cook och man har satt in Steven Moran. Så det är klart att man trycker ju på för en räntesänkning och det kommer det väl bli också, är väl de flesta överens. Ja, så det blir en enkel sänkning. Man kommer väl också med prognoser. Hur tänker du? Hur kommer man kommunicera där? Det är väl en rätt så knivig situation nu med de svagare tecknen man ser på arbetsmarknaden, men även en hög inflation på runt 3%, intressant, mot målet 2%. Nej men så är det, för där amerikanska centralbanken ska ta hänsyn till både arbetsmarknaden, arbetslösheten och inflationstrycket. Och det är klart att tullarnas effekt, det blir också en diskussion huruvida de är övergående. Vi hade diskussionen efter covid också med transitory eller inte. Så att det får vi se hur de väljer att ställa sig till. Och sen får vi väl antagligen den här dotplot-delen, alltså räntebanan, vad de olika ledamoterna anser om räntan och vad man tycker. Och sen vet vi inte om Lisa Cook blir kvar eller inte. Nej, eller hur? Vad har de för olika ställning där? Ska man säga att Lisa Cook är mer konservativ än Steven Moran, eller hur kommer det att påverka i så fall? Ja, Steven Moran han är ekonomisk rådgivare till Trump-administrationen och han kommer klart föra deras agenda, så han är ju tveklöst duvaktig. Lisa Cook är väl inte någon utpräglad hök heller, hon håller väl egentligen Powells linjer, så att det är datadrivet som gäller. Och hon är väl också, tror jag, diskuterat att öppna för en sänkning. Så att man ger sig inte så att säga på någon riktig fiende i termer av någon hög där. Utan det är nog bara att får man chansen att avsätta någon så gör man det. För då sätter man in någon som följer regeringens linje. Ett särskilt viktigt eller i alla fall intressant också räntebesked tycker jag det låter som. Det får vi på onsdag klockan 8 på kvällen svensk tid. Sen så följer i vanlig ordning Fed-chefens pressträff och tal därefter 8.30. Det här bevakas också live här på EFN. Även flera räntebesked. Bank of Canada på onsdag, norskt räntebesked på torsdag, också även från Japan på fredag. Men vad säger du Peter, vad annars blir viktigast att följa nu i veckan? Ja, men det fortsätter lite mellan period här i en rapporten med kapitalmarknadsdagar. Där kan jag tycka att VNV Global är intressant att titta på. Nu har vi sett en ökad riskvilja, det börjar komma lite fler IPOs. De har ju Voi som också förmodligen är aktuell för IPO. Om det sker nu eller framöver är svårt att säga. Men de hade en bra rapport senast och jag kan tänka mig att man är intresserad av att utforska en IPO för Voi. Börsen har öppnat Peter.
En del större rörelser får man väl säga. Saab faller 4% efter ännu en säljstämpel bland annat. Gränges lyfter efter köpstämpel av SCB som bland annat hoppas på återköp. Ja, och återköp av en billig aktie är vi generellt sett positiva till. L.R. Beckett köpstämplade den här aktien för Finansmagasinet tidigare under året och det känns som att det är en billig aktie så att det är nog inte fel. Och Ørsted, danska Ørsted har väl nu satt också villkoren för sin nyemission på 60 miljarder danska kronor. En ganska ordentlig rabatt, eller? En ordentlig rabatt, ordentlig utspädning också. Men den är väl garanterad tror jag till största delen åtminstone. Har ju danska staten där och andra storägare. Men det är klart att den faller nu, så vad faller den? 7%? 7-6%. Jag tror inte vi har fått ett avslut, nej. Men den ser ut att falla så mycket. Ja, sen noterar jag också Intellego här stiger ju 9,5% efter att man höjde helårsprognoserna. Man höjde prognosen i Q2 och sen så sa man nu då bara några veckor efter den rapportsläppet att man uppnått den helårsprognosen. Man kommer att höja ytterligare framöver. Men det här är också ett bolag som är en småspararfavorit som är lite ifrågasatt i media. Det var 2 chefer nu som hade lämnat bolaget. Jag vet inte så mycket detaljer kring det här så vi får nog återkomma med vad som händer där egentligen. Men stark uppgång 8% där i alla fall. Ska vi gå vidare? Du var ju inne på VNV Global tidigare. Intressant uppgång i år där får man väl säga. Om vi tittar på kursen den senaste månaden bara, lyft ordentligt. Ja, precis. De skulle ju sälja israeliska bolaget, eller israelisk-brittiskt är det väl, Get. Och de planerna var så att säga klara. Sen så backade köparna och VNV har en del skuld så att det började bli ett lite prekärt läge där ändå. Sen lyckades man nu då här för en tag sedan få till ett nytt avtal där man förvisso får lite mindre betalt än man har i böckerna. Men det är fortfarande väldigt positivt för då får man ju loss en stor påse pengar. Man kan göra återköp, köpa tillbaka obligationer och sen som sagt bra siffror från Voi också. Och kapitalmarknadsdagen brukar man ha någonting positivt att säga. Så att, ja, den är upp 50% sista tiden och det är fortfarande en kraftig substansrabatt. Men det har också oftast varit i det här bolaget. Intressant att följa det på tisdag. På torsdag så håller ju även Axfood och Mildef kapitalmarknadsdagar. Peter, vad håller du koll på där? Ja, men Axfood får man säga är den mest intressanta av de två. Vi har ju matmomsen som sänks nu. Hur de kommer kommunicera runt omkring den. Tror de det blir en liten extra tillväxtboost. Man har ju gått bra på börsen här sista tiden och det känns som en intressant aktie så att den tycker jag är väl värd att följa. Har väl också stärkts en del av lågpristrenden och Willys då. Får se om det håller i sig. På tal om det så släpps svenska inflationsförväntningar på tisdag av Origo Group. Och efter alla tunga räntebesked så är det ju också dags för det svenska på tisdag nästa vecka, den 23. Vad kommer att spela in där, Peter? Ja, för Riksbanken är det inflationen som är det måttet man styr efter och kanske mest kärninflation då. Jag såg att Thedéen var ute och sa att han tyckte att budgeten såg större ut än man hade räknat med, vilket kanske då skulle kunna vara inflationsdrivande och tal för att man inte skulle sänka räntan. Men det är väl lite delade åsikter huruvida inte räntan kommer sänkas eller inte. Men inflationen är väl uppåt 3%, så personligen ser jag väl kanske ingen större brådska med att sänka vid det här mötet. Nej. Det får sätta punkt för oss för den här gången. Missa inte Börslunch 11.45 idag så gästar Douglas Forsling på Cicero och Simon Jönsson på ABG.